torsdagskväll så fyller ju pejsen om inte blir könslig. Det var bara 50 plusgrader ute. Så du tror att det är mer än de åsen han säger ja. Äskan tog du vara på, för det brukar så bränt sen. Så det är väl den fint uppe i betta där och hej min jobb. Nu hade ju alltid bakat på in i lungan på ni brukar för en tandväska. Det gjordes i coronatider. Så fann jag då fyrstiken fram och tänkte på det. Och när jag höll på där och fyra i luft i omen så ras stolen samman. Skit att den här stolen gick, men brukade som bränsel, steg i huvudet. Jag vill inte gå pri på sina öskor och fylla omen med så. Så det var kämpe grejer. Det är sånt som sker. Jag tog mig senare på kvällingen att jag hade glömt vinduet öppen på sovrummet. Så helt säkert genomtrakt det nog. Det är sånt som sker. Fyr i omen så tänkte jag att jag ska göra det ännu mer koselig. Jag vill inte komma väl lukt av från äska kan du säga så osamma. Ställte på kökenbordet med kanelgifflar och nykokt kaffe. Kanelgifflar och nystråk, det är lite som slår det på en torsdagskväll kan du säga. Så husnöcklar ligger på bordet där. Det är lika att ha något fick i mig. Jag är en gammal man. Så då jag ska sträcka mig fram för att ta den. Så fick jag nöcklar med helsika sändning ifrån. Det är något sånt som sker det jag tänker jag. Så gick kylskapsdörren upp. Det var riktigt solhuggligt för jag hade köpt en box römmor på butiken. För att ha på grandiosan till dagen efterpå kan du säga. Det är när det gick in i kylskapet. Då stussade jag lite på att det var 2 römmorboxar där. Så hvor den kommer fra, det vet jeg ikke. Noen som skjer, det er også.